Nu är vi ute och går lite grann med Anton i skogen, hans lilla morgonpromenad. Vi ska se om vi hittar några spännande saker att se. Det kan alltid vara någonting som händer en morgon. Det här är skogen där vi brukar gå när vi går ut på kisspromenader på morgnarna. Lite mysigt faktiskt. Nu tar vi vänder kameran för att se hur Anton mår. Kan vi gå igenom här? Kom där. Jo, kom där. Ja, kom där. Kom där. Jaha. Här har de hållit på och grävt jättemycket. De ska bygga en tunnelbana, säger jag för. Men det vet jag inte om det stämmer. Vad tror du, Anton? Ska de bygga en tunnelbana här? De har huggit ner en massa träd i varje fall. Okej. Härligt, vilken morgon. Fåglarna sjunger, solen lyser, 20 grader. Det är sommar. Det gillar vi. Vi tycker verkligen om det är sommar. Hela världen är helt annorlunda. Det är precis som att det är en helt annan känsla i luften när det är sommar. Allting blir lättare. Tänk om det vore så här jämnt i det här landet Sverige. Men det är det inte. Vi kan ta trevliga morgonpromenader varenda dag. Nej, på vintern ska man klä på sig och hålla på. Nu är det bara att sätta på sig en tröja och gå ut, i princip. Ja, vad har vi lärt oss den här morgonen då? Vi har lärt oss att DJI Pocket är en typ av bloggerkamera. Den är väldigt enkel att använda. Det är bara att sätta på den och så funkar den. Men det tog en väldigt tid innan jag kunde förstå hur man skulle ladda över filerna från själva kameran till datorn. Det visade sig att man måste ha en originalkamera. Det sjuka är att det var nästan ingenstans det stod information om detta. Jag tror jag fick leta genom YouTube i ett par minuter innan vi överhuvudtaget hittade någon som förklarade hur det funkade. Och det var inte riktigt sanningen heller. Jag fick bara reda på att man måste använda en speciell kabel. Sen att det måste vara originalkabel till MacBook. MacBook M1 dessutom. Eller original. Det var ingen som talade om. Utan det fick jag lista ut själv. Anton, ska vi gå den här vägen upp? Ja, vi går den här vägen upp. Kom då. Den här backen tar ganska mycket på benen. Den ser inte så märkvärd ut. Och den är inte speciellt lång heller. Men jag kommer ihåg förra sommaren när jag var ute och gymmade på morgonen. Så fick jag för mig att jag skulle få lite flås och sprang den här backen upp. Och tro mig, det känns. Man är ganska slut. Men det är väl så med backar. Backar suger helt enkelt. Nu är han för det. Antonius, vad har du hittat nu för något kul? Det är alltid något kul. Det måste vara roligt att vara hund. Nu håller man på så här hela tiden. Så här ser det ut när man är hund. Springer man omkring i gräset och så hittar man någonting och så nosar man på det. Och så springer vi, titta där! Det var ett gammalt glasspaket. Och här har någon annan hund kissat. Det är Dogview. Det är hur han sa. Leta. Det kan ju vara någonting spännande. Jag är anfådd. Som sagt var, backa suger. Men varför klaga? Det finns folk som inte har backar. Tänk dig de som bor till exempel på tundran. Det är ingen backar där. Då ligger du drömmen på nätterna. Och jag önskar verkligen att jag hade en backe. Och så finns det de som bor i Alperna som har backar hela tiden. Så fort de går ut på morgonen, ja, det är en backe där. Different kind of lifestyles, helt enkelt. Lifestyle without backar and a lifestyle with backar. Nu ska vi inte klaga. Vad sjutton. Lite morgonmjumpa gör väl ingenting. Anton, han jumpar på. 1, 2, 3. Tänkte ha det här tempot på morgonen. Tänker man vakna som en hund och bara springa. Lukta. Andas.
Det är kalla morgon det. Ja, det var den lilla kisspromenaden med Anton. Vi är strax hemma. Anton, ska du besköta komma hem? Nej. Leo, det ska bli jätteskönt. Sådär ja. Vet du vad man gör när man kommer hem, Anton? Vet du vad man brukar säga? Sitt vid dörren och vänta. Ska vi se om det lyder. Anton! Vi knackar på. Se om någon är hemma. Vi ringer på. Vänta! Ja, får man vänta. Vi väntar, Anton. Nu! Det händer det saker. Kom ihåg vad jag sa, Anton. Vad händer nu? Anton, sitt ner. Vad skönt. Fick bajsa och kissa lite. Ja, det är bra.